utgjorde inget avbrott av den segersviten. Det började åtminstone bra för Gävle-laget. Frölunda tar ju sällan ledningen i sina matcher och idag var inget undantag. I nummer ett överläge höll sig målskyven Mikael Lind framme efter Tommy Sjödins skott och 1-0 till Brynäs. Men hemmalaget då, Tommy Kallio, slog tillbaka direkt. Bara halvminuten senare kvitterade finländaren på egen hand 1-1 bakom debutanten Joakim Lundström i Brynäs målet. I andra perioden hade Brynäs precis klarat av ett numerärt underläge när göteborgarna tog ledningen. Magnus Kahnberg drog till och 2-1. Nästan 12 000 i Skandinavium gillade matchen som hade högt tempo och bra intensitet. I upptakten av tredje perioden var det dags för Tommy Kallio igen. Retur rakt ut från Lundström i målet. Tommy Kallios andra mål för dagen och därmed lagets bästa målskytt tillsammans med Magnus Kahnberg. Men Brynäs kom tillbaka i matchen, återigen i powerplay. Återigen efter en retur från Lundqvist, Daniel Kasselstål målskytt. Brynäs press i slutet, då kontrade Frölunda hem matchen. Magnus Kahnberg till Oskar Ackerström som var tillbaka från skada. 4-2 som sen blev till 6-2 till Frölunda som fortsätter vinna i Skandinavien.